Nick Cave är veckans starkaste debutant på den svenska albumlistan med sitt senaste och 12:e studioalbum Nocturama. En skiva som inte kommer att följas upp av den traditionsenliga turnén med gruppen The Bad Seeds, utan istället av enstaka soloframträdande runt om i Europa, varav inget är planerat i Sverige. Nick Cave, han har tröttnat helt och hållet på det här som heter rock'n'roll. Den en gång så vilde sångaren som stack knarksprutor rätt genom kroppen och led alla helvetes kreativitetskval har förvandlat sitt arbete till ett strikt kontorsjobb. Varje morgon klockan 7:30 sätter sig Nick Cave bakom skrivbordet i London. This garden that I built for you, they're just sitting now and yeah, so bring it on. It seems like you work more like an author than a typical rock star. Well, the typical rock star way is just not to work at all. I mean, rock stars or rock musicians are the, you know, laziest bunch of you know, bastards you could ever imagine, as far as I can see. From the first day I saw her, I knew she was the one. She stared in my eyes and smiled, for her lips were the color. I mean, they have it really good. You know, a painter has to really slave away to paint and to get an exhibition together, to get a show together. A writer has to put in the hours, because to write a book, you've got to do a lot of writing. But all a musician has to do is write, you know, 12 songs every 3 years or something like that. You know, it's not a lot of work. I have an office that I go to every day. I get in about 7:30 and I stay there till about 5:30. And that's every day, except for Sundays, of course. I can look at the whole idea of making a new record or going in and writing a new record in two different ways. I can look at it with a real sense of panic and fear, which I often do. You know, I lie there and think, fuck, I've got to write a new record, and what am I going to write it about, and is it going to be as good as the last one? You know, am I on my way down? All of these kind of thoughts are in my head, and I go into the office with these thoughts, and you're just kind of sitting there, and you start to write something, and it's like, you know. But other times, I have learned to be able to switch that to it doesn't really matter, and that all you can do is fail, and that isn't that bad anyway. I'm not someone who's particularly in touch with the way that they feel, as to use another one of these expressions. You know, it's, to me, to find out the way that I feel is a bit like kind of, you know, trying to find a dead rat up a drain pipe or something like that. Doctor, doctor, I'm a going mad. And I think there's a misconception that I'm kind of gloomy, and I don't have time to be that. I just get up and I put on my suit and I go to work, you know. And hopefully when I'm working, that this is a kind of joyous thing. At times it is, you know, that I get to a couple of lines together and it's like, you know, fantastic feeling. Hela denna sköna jukebox som skulle bestå av liksom blandmissbruk, starksprit och veneriska sjukdomar och resor till Marocko. Var tog den sortens traditionella lilla hantverk vägen i rockindustrin? Infinite Mass, Amir, hur skapar ni? Alltså jag håller med han på det sättet att det är inte så att vi går upp
sju, halv åtta på morgonen. Men jag och Rodde kör så att när vi spelar in så bestämmer vi den här månaden jobbar vi i studion. Och då blir det måndag till fredag 10-5 eller 10-7 eller någonting. Liksom. Så ungefär samma sak? Ja, jag tror att vi tar inte oss själva på så blodigt allvar. Vi är där för att jobba och göra en bra platta. Och det krävs tid, det tar år att lära sig yrket som musiker. Eller musiker kanske lite hårt säger, men som det vi håller på med. Liksom. Mm. Ibland undrar man varför man får betalt för det man gör. Och jag tror att så är det med alla bra yrken, eller yrken man ser upp till och verkligen tar på allvar. Det är ingenting man bara får fram. Sen kan det hända att man är uppe sent på kvällarna i studion. Men det är nog mer av andra anledningar, tror jag. Det är mer att man vill vara ute och ha roligt med sina kompisar. Eller laga någon box som man har ja, exakt. Kolla på synten lite för länge. Liksom. Men, Men Dennis, har du skrivbord eller replokal? Eller hur, replokal. Hur arbetar ni med? Träffas månad i sträck, rep 8 timmar per dag. Mm. Verkligen jobbar. Så här, ruskigt disciplinerat. Alla kommer dit med idéer från man sitter hemma och spånar, men sen kommer man dit och sen jobbar vi verkligen. På kommer alla i tid så att det finns den här... Ja, men jag menar, är man där 8 timmar per dag så behöver inte alla vara där hela tiden, utan det är mycket handlar ju om att förvalta de här idéerna. Mm. Och sen gäller det att pussla ihop dem sådär. Så att det är så vi jobbar. Susanne? Men kreativitet och konstnärlighet är ju ofta förknippat med frihet. Det vill säga frihet från konventioner och frihet inte minst från arbetstider, det vill säga arbetstid som andra har. Och det är väl den myten då att man tänker, åh gud vad lycklig du är som kan skapa dina egna tider och dina egna regler att leva efter och dessutom få ära, berömmelse och pengar kanske för saken. Så det är en blandning av fascination och lite avundsjuka att man läser in massa saker som kanske inte alltid finns då hos de kreativa människorna. Men framförallt den här friheten. Och friheten innebär ett stort ansvar, att du verkligen tar ansvar för att skaffa arbetstid. Och det tror jag kommer kanske med ålder. Alltså också att man är lite oerfarenhet. Att man, har man ett band, skriver man eller målar sig in som att enda sättet att arbeta är att disciplinera sig. Det finns inget annat sätt. Att arbeta, arbeta, arbeta. Men det är förknippat med myten om frihet. Eller drömmen om frihet, det fria jobbet. Mm. Och det är därför man blir musiker i första hand. Mm. Och så tänker man så här, men jag får göra vad jag vill. Men sen måste du kliva upp 8 varannan morgon och åka bil i 6 timmar för att spela och liksom vara ute dygnet runt. Så det är ju ganska mycket mytbildande. Mm. Så att, visst. Ja. Det känns hemskt ensamt. Vi är de enda kvar som tror på den här rockmyten. Det är Studio Pop-redaktionen som alltså bara jobbar en dag i veckan. Vi tar oss upp så där vid 7:30 tiden på kvällen. Utom faktiskt just idag för att vi har fått låna 18 gigabyte av A-ekonomi och kan därmed presentera Nick Cave-intervjun fullständigt osensurerad på vår hemsida. Adressen längst bak i programmet på eftertexten.